Så nu ska vi avtäcka denna. Det finns en stol. Det här är också någonting som vi är vana vid tv. Nämligen att vi alltid är för korta, vi sa. John Taylor har inte det problemet, kan jag säga. Okej, vill ni vara med på en liten trumvirvel? För här kommer en årets pelargon. Den heter Pink Caliente. Ta-da! Va? Är det snyggt? Berätta nu om just denna fantastiska lilla pelargon. En korsning. Fantastiskt rosa blommor. Lila såna här blomstänglar. Och lite läderartade tjocka blad. Ja, bladen är betydligt kraftigare om man hämtat därifrån. Hängpalagunen som vi vet är väldigt feta. Mm. Och sen är detta då en enkelblommande variant och det är det som gör att den klarar väder och vind på det sätt som den gör. Och den här färgen, den är ju så oerhört intensiv när den kommer ut i verkligheten.